Välkommen Jessica. Tack. Du är grafiker i botten, i tredje generationen. Ja. Du jobbade som produktionsledare på ett företag fram till 2014. Och då gick du in i den här berömda väggen och drabbades av en utmattning. Vad var det som hände? Ja, alltså, nu efterhand så vet jag att signalerna var ju väldigt starka ett år innan. Det blir ju det här med att man undviker sitt sociala umgänge. Man hinner inte med sitt eget liv. Man slutar liksom motionera. Och sömnproblemen kommer väldigt fort också. Mm. Men just den här kraschen. Akuta kraschen. Liksom, jag kommer dit. This is it. Jag kom hem 5:30 på morgonen. Jag hade tyvärr ett sånt arbete. Jag visste inte när jag skulle kunna komma hem. Och då brast det totalt 5:30 på morgonen. Då kände jag att jag kommer inte kunna överleva. För då har den gått med hjärtfladder och liksom haft ångest och gråtattacker utan att veta egentligen vad det berodde på. Men då kände jag, för att kunna överleva så måste jag hålla mig hemma. Och skälet till att du kom hem 5:30 på morgonen var att du låg i någon slags produktion av material, ja, som var tvunget, precis, att komma ut. Alltså. Så långvarig stress på jobbet var liksom den utlösande faktorn? Eller? Ja, det var det. Och brist på uppbackning av arbetsgivare. Var det någon som såg vart det var på väg? Ja, nära och kära såg det. Och trots att jag hade flaggat ordentligt på jobbet att nu är det inte riktigt bra, jag jobbar alldeles för mycket, så fick jag inte den uppbackningen från arbetsgivaren. Nej. Utan de ville bara söka dispens för att jag skulle kunna jobba ännu mer. Men dina nära och kära, kunde de säga till dig att du måste ta det lugnare, eller kunde de? Ja, de försökte. Men jag hade varit inne så mycket i det här hamsterhjulet då, så jag visste inte riktigt när jag skulle kunna själv dra i nödbromsen och kunna inse att nu kan jag inte hålla ut längre. Man måste nästan få hjälp. Och det är så märkligt att redan 2013 så fick jag plötsligt domning i ansiktet och företagsläkaren skickade mig på MS-utredning och jag kunde knappt sitta, hade kroniskt liksom ryggskott och nackproblem och allting. Jag önskar att den här läkaren hade dragit nödbromsen åt mig, för då hade jag kanske inte suttit här idag. Nej. För det tar väldigt lång tid att komma. Nu har snart gått 4 år och fortfarande så mår jag inte bra. Nej. Och det kan man ju säga som är ett annat typiskt för utmattningssyndrom, att det syns verkligen inte på utsidan. Nej, det gör det inte. Men du blev ju då sjukskriven. Ja. Hur såg den första tiden ut då? Jag hade väldigt bra företagsläkare, en annan läkare då, som lät mig få vila helt och hållet 3 månader. Bara för att koppla bort allting, vila. Och sen så var det ju då att man skulle planera med Försäkringskassan, arbetsgivare och för kunna bygga upp en rehabplan helt enkelt. Var du förmögen att delta i det arbetet? Ja, jag har ju fått driva det mesta själv för att det ska kunna bli av och att kunna stå för mina egna rättigheter. Utan jag har varit väldigt drivande liksom att och bli påläst om arbetsrätt och kollektivavtal, allt. Men jag vet inte om folk är konflikträdda, arbetsgivare eller facket. De samarbetar inte i alla fall. Och då är det svårt, för man får inget stöd. Så att jag har liksom projektledat min egen rehab. Och det är det sista jag ska göra egentligen. Du sökte till och med rehab själv? Ja, det gjorde jag. För att du fick nej då ifrån Försäkringskassan, eller? Nej, men jag vill ju liksom komma vidare i min rehabilitering och liksom fortfarande så letar jag efter alternativ som mindfulness, gå på medieyoga, prova olika andra behandlingar och ja, försöker liksom hitta en lösning. Jag tänker den där första tiden, kunde du så att säga göra någonting under de där första 3 månaderna när du blev ordinerad vila? Ja, det första jag gjorde var faktiskt att börja prioritera att
mina motionen var jätteviktig, tänka på att äta. Jag har fortfarande problem med sömnsignaler, hungersignaler, gå på toaletten. Allt sånt där jag tryckt undan för att jag visste inte när nästa deadline skulle vara på jobbet. Så jag bara skulle kunna vara beredd. Så att jag har fortfarande problem med trötthetssignaler. Jag kan vara uppe flera dygn utan problem. Jaså. Så att det är fortfarande problem efter 4 år. Och det kommer då ifrån din sjukdomstid så att säga, alltså, eller den här stressen i jobbet. Ja. Men först, det var din företagsläkare som sjukskrev dig och som fick dig att vila de här 3 månaderna. Mm. Och hur fortsatte det sen? Du var i Försäkringskassans värld. Precis, de har något fint som heter rehabiliteringskedjan. Men de vill inte ta ansvar för sin egen rehabplan. Så har de här deadlinens 90 dagar, 180 dagar. Och nu har man ju märkt under sista året att mer och mer att folk blir tvingade till att säga upp sig efter 180 dagar. Fast vi vet att det tar flera år att bli bra efter en utmattningssyndrom. Så att, och vem är det som vinner på det här? Jo, det är arbetsgivarna. För de har egentligen det liksom uteslutande rehabansvaret, men de orkar inte ta det. De tycker att Försäkringskassan ska ta det, så det är liksom ingen dialog. Och sen 180 dagar, du hinner inte bli bra, så pass frisk så att du kan liksom vara tillgänglig på arbetsmarknaden i något annat yrke. Så att det är någonting man borde se över. Du, hur var det för dig när det gällde jobbet? Hur då menar du? Jo, jag menar, blev du uppsagd eller slutade du själv? För jag vet att du är inte kvar nej, på det där företaget. Nej, det blev så till slut att jag blev uppsagd. Mm. Rakt av eller med nej, något efter avtal? Efter många eller år för att jag blev tvångsutförsäkrad av Försäkringskassan trots en godkänd arbetsskada. Och en rehabplan. Jag råkade få en ny handläggare på Försäkringskassan som inte ville följa den tidigare handläggarens långa utredning och rehabplan. Utan hon ville bara se till om jag hade rätt till sjukpenning eller inte. Så att då blev det ett stopp där igen på 6 månader. Och man visste inte vad som skulle hända och så blev jag utförsäkrad. Och då var ju inte arbetsgivaren beredd på att jag skulle dyka upp. Det var inte planen. Nej. Och då blev det så att vi löste det med en uppsägning. Och nu är du liksom i Arbetsförmedlingens hägn. Mm. Det är en jättestor skillnad. Jag får jättebra uppbackning. Det är jättemärkligt. Och det finns så mycket fördomar med Arbetsförmedlingen. Men jag måste bara berätta att de backar upp en jättebra. Och de tar in underleverantörer som backar upp en. Och men de har fortfarande problem att samarbeta Försäkringskassan och Arbetsförmedlingen. Men Arbetsförmedlingen gör verkligen toppenjobb. Det är ju härligt att höra att någon myndighet gör ett bra jobb. Men jag tänker, under de här åren då som passerade, kunde du känna att det måste ha varit ett enormt stresspåslag? Det här att du själv kände att du blev felaktigt behandlad och inte lyssnad på? Ja, det var absolut inte nyttigt. Det hade varit mycket lättare om man hade haft en ordentlig åtgärdsplan och inte tar det så lättvindligt. Sen har jag träffat andra läkare som tycker att det räcker med lite sömnmedicin och vila och sen skulle du kunna jobba 100% igen. Men, har du ätit medicin? Ja, absolut. Mm. Gör du det fortfarande? Absolut. Ja. Och den har funkat bra? Ja, det tycker jag. Men som sagt, jag har ingenting som hjälper för sömnen. Nej. Ingenting. Sen en tid tillbaka så arbetstränar du ändå. Mm. Och då ska man då komma ihåg att det var 2014 som du så att säga gick i väggen. Precis. När började du arbetsträna? Jag började sakteligen i november 2017 och då var det 2 timmar i veckan. Är det fortfarande det? Nej, nu har jag precis gått upp i 10 timmar. Okej. Okay. Och hur tycker du att det har varit då, att börja arbetsträna igen? Det har varit jättetufft för att dels så måste man vänja sig av med gammalt mönster, prestationskraven. Och sen det här med att bara komma upp och planera hur din dag ska se ut, komma till plats, våga ta tid till toalettbesök, gå på lunch, gå i tid.
ta mikropauser. Det är jättetufft. Var är du någonstans? Just nu så praktiserar jag på ett ställe som heter Kristinehamns Malmgård. Mm. Vid Högalidskyrkan i Stockholm. Okej, okay. Är det bra? Det är jättebra, för att när man har drabbats av en sån utmattning så har man väldigt mycket problem, kognitiva problem, minnessvårigheter och logistik och andra knasiga symptom. Och då är det jättebra att man får praktisera, så använda händerna istället. Mm. För då avlastar man hjärnhalvan, den som är trött. Var du helt med på tåget när de sa att men nu kan vi nog testa 10 timmar? Kände du att du var mogen för det då? Att det går i din takt? Liksom, ja, och det går i min takt, och jag får dra i nödbromsen också. För att Arbetsförmedlingen och de vill ju att det ska funka. De tänker långsiktigt. Så att 10 timmar är bättre än inga timmar. Mm. Hur tänker du då när du tänker framåt? Och kanske jobba ännu fler timmar, menar jag. Ja, det är skrämmande, för att jag vill ju hitta en balans. För hela tiden får man träna på att ha en balans mellan aktivitet och vila. Mm. Som nu när jag jobbar 10 timmar delat på 3 dagar i veckan, så vet jag att jag kan inte ha något arrangemang för eller efter arbetsträningen. För då, det funkar inte. Då slår det verkligen till hjärntröttheten, och då får jag äta upp det i 1-2 veckor efteråt. Mm. Och det har vi testat också. Så att det man testar, jag testar att jobba på förmiddagar. Hur funkar jag då? Hur funkar jag på eftermiddagarna? När är jag som alertast? Mm. Du, när du ser tillbaka på de här 4 åren då, som ju nästan har gått. Vad tänker du då? Jag trodde inte att det skulle ta så lång tid. Och nu när du säger 4 år, det är väldigt lång tid faktiskt. Mm. Och jag vet fortfarande inte vad jag kommer hitta på i framtiden, det vet jag inte. Men jag kommer inte stressa fram någonting, utan det här får ta tid. Och det är jättesvårt att acceptera att man är sjuk. Och sen att man inte kan prestera i samma nivå innan jag varit sjuk. Skulle du allra helst vilja gå tillbaka till att bli grafiker igen, fast under andra former? Aldrig i livet. Det är helt meningslöst. Det är... Nej, jag blir en helt annan människa. Jag prioriterar andra saker nu. Utan det är... Man får tänka om. Och då har jag också förstått att det viktigaste är att man inte egentligen går tillbaka till sin gamla arbetsplats. Utan det bästa är att byta arbetsplats eller yrke. Mm. Mm. Men hur har det varit för din familj, för din partner och barn har du också? Hur har de tagit det var ju väldigt jobbigt för dem innan jag varit sjukskriven, för att jag förstod inte hur illa jag mådde. Utan det är frustration, man tycker alla andra var inte effektiva. Man kom hem och fortsatte projektleda vardagslivet. Folk var sörliga som fikade och andra saker. Ligga på tv-soffan, då kan man göra det. Och allt sånt där får jag träna på själv nu, att ta mig tid. Att inte bara duscha på 5 minuter, utan försöka 7 minuter. Det är svårt. Det är jättesvårt. Man får träna på. Men jag tänker, du berättade för mig när vi pratades vid i telefon att det påverkar dig fortfarande ganska mycket i ditt vardagsliv. Och så berättade du en bra historia om hur det kan se ut när du går på ICA eller på Konsum. Ja, precis. När jag handlar. Jag har ju problem med de här små mikrobesluten. Och det märker jag också, om jag är för mycket i högvarv så kan det bli problematiskt. Jag skulle köpa blåbärssylt. Det var jättesvårt. Ja. Jag tänkte spontant, blåbärssylt, jättekul. Och så fanns det ekologisk. Och så fanns det svensk. Och så plötsligt blev det för mycket alternativ. Och så blev jag blockerad. Och jag är så pass blockerad så att jag kan inte gå vidare, utan då får jag ringa någon. Så ringde min mamma. Så du stod vid blåbärssylten, och det fanns ek och det fanns annan, och du kunde inte bestämma vilken. Nej, 20 minuter. Och jag kan inte ens ta beslut att gå därifrån. Nej. Det liksom funkar inte. Och sen gör man tokiga saker som att man går hemifrån och låser dörren. Och så upptäcker man att man har glömt någonting. Går man in och hämtar sin mobil till exempelvis. Och så går man hemifrån utan att låsa dörren. Så att man får liksom ha klisterlappar vid
på dörren, minneslister. Det som sitter i ryggmärgen existerar inte. Man får liksom, det försvinner när man är jättestressad. Vi pratade också en del om skuld och skam när vi pratades vid i telefon. Att det var känslor som du drabbas av. Ja, absolut. För att man känner skuld för att man har blivit sjuk och förändrad och inte kan vara sig själv igen. Massa med sitt yrke. Tyvärr så blir det oftast man jobbar för mycket så tappar man sin egen identitet, utan det blir också att plötsligt så är man bara en yrkesidentitet. Och det, då får man också skuldkänslor, för det är existentiellt väldigt, väldigt jobbigt att inse att man är förändrad på det här viset. Vad är ditt bästa råd till andra som drabbas av utmattningssyndrom? Oj, de inser ju för sent. Att vara mer vakna på tidiga signaler. Absolut, för att det finns massa signaler. Bland annat det första tydligaste är ju faktiskt sömnen. Att du börjar få problem med sömnen. Att du blir frustrerad, irriterad. Att du väljer bort nära och kära, att sluta motionera, att du bara liksom väljer bort allting för du orkar inte träffa folk, eller du hinner inte träffa folk. Att så därför borde egentligen nära och kära, det är de som ska dra i nödbromsen, för att du själv är inne i det, du vill prestera och du vill inte göra någon annan besviken. Så är tack det. Snälla du för att du är här. Ge Jessica en varm applåd, hörni, så ska vi be Ulla-Karin Nyberg och Martin Ingvar komma tillbaka in. På med mikrofonen igen, Martin, och här kommer Ulla-Karin. Vad säger du, Ulla-Karin, när du hör Jessica berätta om sin situation? Ja, jag säger att jag känner igen det här väldigt väl. Jag träffar många i din situation. Och varje gång imponeras jag över den drivkraft som man har som drabbad. Man vill inget hellre än att hjälpa sig själv. Man vill inget hellre än att få råd som faktiskt underlättar för mig. Men att det är så mycket runt omkring som inte fungerar. Och jag slås av det här att vi skulle kunna göra så mycket mer. Mm. Genom att jobba systematiskt och tillsammans med den expert som är drabbad. Mm. Vad säger du, Martin, när du har hört Jessica? Nej, men jag håller helt med Ulla-Karin och naturligtvis. Jag tycker det är bra att det blir en bra kontrast där verkligheten kommer in. När jag står och mässar lite teoretiskt på ett lite lustfyllt sätt så är det bra med den reala, för du illustrerar ju i själva verket väldigt många saker utav det som man känner igen. Mm. Det här med att jag vet att jag kan bättre och så räcker det inte riktigt till. Och så måste jag hela tiden justera så att du blir alltså tvingad hela tiden vara medveten, göra dig medveten om vad du själv kan orka med, kan göra sådana saker. Och det är otroligt spännande att höra. Otroligt spännande. Får jag bara lägga till som perspektiv. Jag sa ju det, jag jobbar en dag i veckan på en bröstcancermottagning. Och bara för att få ett begrepp om graden av lidande, om man inte själv har varit i den situationen, så är det många av mina patienter som säger att bröstcancern gjorde det möjligt för mig att ta tag i mitt liv. Därför att jag hade inte förstått hur dåligt jag faktiskt mådde. Och sen är det utmattningen som blir fokus. Mm. Förutom den här oerhört plågsamma behandlingen. Mm. Så det säger något om hur det är att falla ur sitt eget liv och sin egen tillvaro. Mm. Helt rätt. Mm. Vad ska du göra av ditt liv nu när du börjar komma tillbaka? Och vad har du för planer? Har du några ännu? Ja, det har jag. Jag är helt inställd på att jag kanske inte kan jobba ens 50%. Och bara acceptera det i stort. Och jag får väl utbilda mig till någonting annat helt enkelt. Omskola mig. Jobba mindre. Jobba mycket mindre.
absolut. Men jag tänker, jag vill ju gärna tillbaka till det här, till vården, som du inte vill, som du tycker är en problematisk fråga. För jag tänker, vad är ditt bästa råd till vården, Jessica? Det som jag saknade när jag varit sjuk, det var ju exempelvis att de kollade upp det med hormonbalanssystemet. För ofta som man har varit utsatt för långvarig stress så får du problem med hormonerna. Det kanske är svårt att bli gravid, D-vitaminbrist, B6, B12, massa andra problem. Problem med sköldkörteln och så vidare. Det önskar jag att man skulle snabbt också ta prover på i första skedet. För att det uppdagades för mig att jag hade sköldkörtelproblematik. Och då sa läkarna till mig, nej men din hjärtrusning, det är bara ångestattack. Och jag kunde knappt gå i trappor. Och så efter 2 veckor mellan vaccin så kunde jag gå i trappor. Det är liksom... Och varför gör man inte det? Nej men det är ett tecken på att det som vi vet om sjukvården idag, att det stora problemet är inte att vi vet för lite, utan det att vi inte tillämpar den kunskapen som finns på ett systematiskt sätt. När man gör det, då får man en jämnare kvalitet och ett bättre omhändertagande och ett bättre medicinskt resultat. Mm. Och nu gör man ju det gång på gång på gång på gång i olika diagnoser. Men just när det gäller psykiatri, så är det, har ju jag menar, herregud, alltså staten har satsat miljard efter miljard för att landstinget ska göra det jobbet som de redan beskattar oss medborgare för. Och systematiken i psykiatrins förmåga att arbeta, där det finns otroligt många väldigt engagerade och kunniga medarbetare som inte ges förutsättning att erbjuda kontinuitet, stabilitet och också det som vi kallar för en kvalificerad vårdplanering med ett processstöd. Det finns idag för lite av det. Vi är på väg åt det hållet. Och det är ju liksom tack vare sådana där medarbetare som liksom på ett tydligt sätt säger var vi måste gå. Vi kan komma någon vart. Men fortfarande så är det så att det som den här dagen handlar om, det är svårt att sälja psykisk ohälsa i politiken jämfört med andra kanske mer handfasta problemområden. Har du någon mirakelmetod när det gäller just psykisk ohälsa? Ulla-Karin, alltså sett i större perspektiv. Ja, att se det som sjukdomar som går att behandla, men också att se till helheten. För det är det vi missar. Vi delar upp människan i små delar och så träffar vi superspecialister. Och det sker på bekostnad av helhetssynen. Man behöver jobba med olika saker parallellt. Och man behöver ju lyssna till patienten, för patienten vet ofta att det här är fel. Det här är inte som det brukar vara. Jag är säker på att du förstod att det var någonting som var fel. Mm. Så att just helhetssyn. Hur ska vi hitta processer, system som gör det möjligt att jobba utifrån ett helhetsperspektiv där vi väger in olika faktorer som påverkar, så att vi inte bara jobbar med en del. När man har psykisk ohälsa till exempel, så måste man ju också se till det kroppsliga. Mm. Det hänger ihop. Det går inte att dela upp människan. Alltså vår senaste studie på området var ju lite spännande. Vi tittade på det här med blandproblematiken. Alltså ren depression, rent beskrivet utmattningssyndrom och så utmattningssyndrom tillsammans med depression. Där visade vi att det var lika lätt, det vill säga ganska god effekt av att behandla depressionssymptomen i både alla de tre eller i båda de två grupperna med depression. Och sen när vi la till det här med det vi kallar för en KBT-behandling med återgång till arbete som en del i det hela, då gick det jättebra hos de som hade så att säga rena depressionssymptom. De var 3 månader mer på jobbet året efter jämfört med de andra. Vi hade absolut noll effekt på de som så att säga ratade högt för utmattningssyndrom. Illustrerande det du säger om vad ska jag säga, den utdragna tiden. Men också för mig väldigt illustrerad av att vi vet
inte riktigt allt ännu för att vi ska kunna göra rätt på ett systematiskt sätt. Och vi, i precis det området, det här med rehabiliteringsdelen där, så har vi inte tillräckligt med systematisk kunskap. Mm. Vad skulle du säga, Jessica, för? Nej, men jag kan tänka mig att det är svårt för en läkare att avgöra om det här är någonting som kan gå över på en månad. Eller om man har så pass permanenta problem att det tar flera år. Men jag kan ju bara också säga att jag tycker jag har blivit bemött väldigt fint av fysioterapeuter och arbetsterapeuter. Ofta så kan de läsa av stresssignaler och förstå det fysiska problemen man kan få vid stress. Jag tänkte på det, Martin. Det faktum att hjärnan förändras och att man, om man har haft stort stresspåslag och så kan det komma tillbaka. Man liksom, hjärnan får en fysisk funktionsförändring liksom, som gör att man kanske är mera, ja, lättare kan bli deprimerad igen, så att säga. Tror du att det kommer att ändra arbetsgivare och arbetsmarknadens sätt att se på sina arbetstagare? Just nu så är ju den stora trenden på arbetsmarknaden där vi ser på, alltså vi automatiserade muskelarbetet de sista 50 åren och nu är vi på väg att automatisera nästa del av arbetslivet. Och vi räknar med, jag menar, de stora utredningarna visar nu att hälften av alla arbetsplatser kommer försvinna de närmsta 25 åren. Alltså arbetsplatser som vi känner idag, det kommer komma nya och andra arbeten, men de kommer se annorlunda ut och inte vara lika många. Så just nu är ju arbetsmarknadens enorma omvälvning och, som du var inne på, beredskapen från gigekonomins aktörer att, så att säga, ta ett samhälleligt, socialt personalansvar, den är ju sjunkande just nu. Så just nu så pekar ju inte siffrorna riktigt rätt när vi hanterar de här sakerna. Och det betyder att vi kommer ju behöva en ganska bred samhällelig diskussion vad det innebär att vara, vad ska vi kalla det, att vara samhällsmedborgare och att vilja arbeta, vad det innebär och vilka krav man ska ställa på sig själv och vem som, så att säga, har ansvar för vad. Ja, det är ju verkligen en... Nej, men det är ju så att eftersom talen är så stora, gör man fel rekommendationer, så gör man ju inte fel i miljontals kronor, man gör ju fel i miljardtals kronor. Så därför finns det alla anledningar att vara extremt tydlig på att det här är en diskussion som måste gripa över långt mera än bara sjukvårdens inriktning. Vad säger vi? Man får ju komma ihåg, oavsett förändringar så kommer personalen alltid att vara en resurs. Det kommer alltid att löna sig att se till att underlätta för personal att hålla sig frisk. Det kommer alltid att löna sig att ha en arbetsmiljö som går att förena med hälsa. Så att vi är en resurs, men den resursen kommer att användas på lite olika sätt. Det finns ju många samhällsekonomiska beräkningar på det, vad det faktiskt, hur mycket man tjänar på att människor är friska under ett helt yrkesliv. Och samtidigt så är då den offentliga sektorn och särskilt hälso- och sjukvården en av de största leverantörerna av patienterna till detta området. Exakt. Yeah. Och det är inte helt angenämt att stå som försvarare av den offentliga sektorn, som jag alltid gör, och konstatera att vi gör fel på samhällsnivå. Går man tillbaka i tiden och läser dessa braskande rubriker om vårdpersonalens dåliga arbetsmiljö och stressrelaterade ohälsa, så blir man ju mörkrädd. Och då kan man tänka att det har inte hänt någonting. Och inte bara vårdpersonal, personal som jobbar med människor. Så att det är som att vi accepterar en utveckling. Jag vill tacka så hemskt mycket för att ni har varit här. Innan vi reser oss vill jag bara fråga Jessica, hur stort är ditt stresspåslag nu när du har gjort det som Martin Ingvar säger är det svåraste av allt, nämligen varit framför en grupp människor och pratat? Det har börjat ticka neråt. Det var värst innan. Typ de 2 veckor har det varit jobbigt. Har det varit. Men samtidigt så vill jag jättegärna komma hit och prata, för att det är så viktigt att det lyfts, den här frågan. Ja, det ska vi verkligen säga, att du ville verkligen komma hit. Stort tack för det, och stort tack. Ni andra också. Tack. Jessica, du ska få en påse också med dig. Tack snälla.